Då ska vi titta lite grann på vad det kan finnas för fördelar och vinster med att vara med i skolfederation. Och skolfederation, det är då alltså en lösning, nationell lösning, som Internetstiftelsen står bakom. Det vi ska titta på nu idag, det är hur skolfederation blev den standardlösning som används för att få tillgång till läromedel på ett enklare och säkrare sätt och hur det kan vara en viktig pusselbit i en större digital miljö för både lärare, elever och andra i en organisation och hur skolfederation blir en viktig bit i att framtidssäkra och möjliggöra nya lösningar som vi ännu inte har sett. Så att man på ett enkelt sätt kan hänga med när saker och ting utvecklas. Skolfederation och hur det fungerar. Ja, det är ett litet svårförklarat kapitel det här med skolfederation, för det är ju inte någonting man köper och sen bara fungerar det. Skolfederation är liksom inte en färdig produkt som gör att man får tillgång till en massa saker, utan man skulle kunna beskriva det som ett slags klister mellan den enskilda organisationen och alla möjliga resurser som finns där ute. Ett annat sätt att beskriva det skulle kunna vara att säga att skolfederation är som en sladd med en stor förgreningsdosa i ena ändan, där man sätter in sladden i den egna organisationen och sen är det jättemånga andra tjänster och lösningar som är kopplade till förgreningsdosan i andra ändan. Men i båda ändar så måste det finnas någonting att koppla in den här sladden i och det är nog så viktigt. Skolfederation kom till på allmän begäran när den allmänna användningen av digitala läromedel blev allt mer utbredd i skolan. Men ganska tidigt så märkte man att det inte höll när man skulle skapa upp konton i de enskilda tjänsterna. Och det blev både jobbigt, krångligt och osäkert att göra på det viset när det blev fler och fler läromedel tillgängliga. Man började titta på alternativa möjligheter och tittade speciellt på hur man hade gjort på högskolorna och universiteten. De hade redan en federation som hette Svamid. Och den fungerade alldeles utmärkt och genom att i stort sett kopiera den så skapades skolfederation som då riktade sig till grundskola och gymnasieskola. En federation behöver en federationsoperatör, den behöver vara oberoende, den behöver vara stabil över tid och den måste ha resurser för att långsiktigt kunna driva och utveckla federationen. Speciellt det här med resurser är viktigt och även att det är en oberoende aktör som inte köps upp eller går i konkurs helt plötsligt eller något sånt här, utan som kommer att finnas över lång tid och som kan klara att gå med förlust under lång tid. För att när man sätter upp en federation med få medlemmar så är det i stort sett bara kostnader under en viss tid. Men efterhand som medlemmarna strömmar till och blir fler och fler så kommer federationen som sådan också att kunna bära sig. Och där börjar vi väl närma oss nu det stadium där skolfederation klarar sig långsiktigt på egen hand. Den organisation man hittade som skulle kunna klara det här uppdraget, det var Internetstiftelsen. Och Internetstiftelsen, de antog uppdraget och skapade skolfederation och är fortfarande federationsoperatör. Själva poängen med skolfederation, det är att man bygger en lösning där lärare och elever loggar in en gång på ett ställe. Och att den inloggningen gör att man kommer åt läromedel, hjälpmedel, lärplattform, diverse resurser på andra ställen utan att man behöver logga in en gång till för vart och ett av de här ställena man ska komma in på. Man kan med den här tekniken bygga väldigt smidiga och användarvänliga lösningar. Man kan till exempel sätta en portal i mitten
Då loggar man in i sin portal och där ser man vilka resurser man har. Den kan ha all möjlig funktionalitet om man vill. Den kan visa väder, den kan visa ja, allt möjligt som man kan vilja visa i början på dagen. Nyheter eller någonting. Och när man har loggat in och befinner sig i portalen så kommer man direkt till de resurser man har tillgång till. Portalen kan också ha inbyggd funktionalitet så att man bara ser de resurser som man faktiskt har tillgång till, inte resurser som kanske elever i en annan årskurs har tillgång till. Det är en ganska vanlig lösning att man sätter upp någon form av portal in i mitten som är det första stället man loggar in på. Och sen har man single sign-on till de resurser som portalen leder vidare till. En annan variant det är att man sätter en lärplattform i mitten, att den lite grann fungerar som portal. Då kan man bygga den digitala miljön ganska effektivt runt en lärplattform och ofta så har ju lärplattformen en funktionalitet för att samla in resultat eller arbeten ifrån de olika läromedlen så att det sammanställs på ett bra sätt. Skolfederation, det är byggt på en mycket väletablerad standard som heter SAML och den är oerhört flexibel och den ger möjligheter till väldigt specifika och väldigt flexibla lösningar. Till exempel så måste absolut inte alla tjänster man kopplar vara anslutna till Skolfederation. Det kan ju vara så att man har skaffat ett elevregister eller ett frånvarosystem som inte är med i Skolfederation, men det går alldeles utmärkt att koppla på det och komma in där med samma inloggning, med samma single sign-on som till alla de andra tjänsterna. Om det är så att man tittar på Google Workspace eller Microsoft 365 hem så är de aldrig med i Skolfederation och kommer inte att bli det heller. Däremot så går det alldeles utmärkt att med samma inloggning komma in i dem på ett single sign-on sätt. Mycket smidigt, mycket enkelt så att de blir som vilken tjänst som helst i floran av tjänster som man redan har. Så genom att välja den här lösningen så får man alltså en möjlighet att bygga en digital miljö som blandar både Skolfederationstjänster och andra tjänster på, så att man kan bygga en väldigt effektiv och smidig användarvänlig miljö åt lärare och elever. Det som också är tanken med Skolfederation, det är att det är en helt öppen och leverantörsoberoende lösning. Det betyder att det finns nya tjänster nästan alltid ansluter sig till Skolfederation för att då blir de tillgängliga för väldigt många utan att de behöver göra något speciellt. Det behövs liksom bara ordnas med det en gång, sen funkar det. Exempel på sådana tjänster som har kommit till på sistone, det är ju betygsdatabasen BEDA och naturligtvis de nationella proven. Och vi kan nog förvänta oss att fler nationella tjänster av olika slag som skolan behöver registrera saker i eller använda på något sätt kommer. Och de kommer med stor sannolikhet att vara anslutna till Skolfederation. Och om de inte är anslutna till Skolfederation så kommer de förmodligen att ha samma typ av inloggning så att man i alla fall kan använda sin Skolfederationslösning för att komma åt dem också med single sign-on på ett säkert sätt. Vad är då alternativen? Ja, det finns ju en del leverantörsspecifika lösningar som kan vara väldigt smidiga och väldigt praktiska. Då har man en leverantör som tar helhetsansvar för saker och ting och som kanske erbjuder en inbäddad lösning där man har lärplattformar och läromedel inom den här leverantörens regi. Problemet med det är att man då inte som organisation riktigt äger sin egen lösning. Man kanske inte ens agerar i eget namn i de här produkterna utan det är då leverantörens identitet man använder sig av indirekt i alla fall. Det som kan hända då, det är att när det tillkommer nya tjänster och lösningar som man behöver ha tillgång till så kommer de liksom inte riktigt åt att vara med i de här slutna leverantörslösningarna.
Det kan ge helt enkelt ett problem så att man måste ha en dubbel lösning. Dels den här plus att man ändå måste ha en skolfederationslösning för att komma åt, eller en skolfederationsliknande lösning för att komma åt de andra tjänsterna. Det kan vara ganska svårt att blanda inlåsta tjänster och lösningar med öppna. Så. Genom att välja skolfederation i grunden och en lösning baserad på SAML-inloggning då, som det blir, så kan man känna sig ganska säker på att man alltid kommer att ha en lösning som fungerar med både gamla och nya tjänster, system och annat som man behöver ha tillgång till i sin miljö. Och tillkommer nya tjänster så är det nästan alltid så att de går att koppla på ett mycket enkelt sätt till den lösning man har, antingen om man är med i skolfederation eller inte. I och med att man använder en väletablerad, öppen och standardiserad teknik så blir utvecklingen väldigt enkel och väldigt smidig. Så en produkt, en lösning, en tjänst, ett system som inte är med i Skolfederation går alltså mycket enkelt att ansluta till den lösning man redan har, som i sin tur är ansluten till Skolfederation. Och för användarna så kommer man inte att märka någon skillnad. Det kommer att fungera precis likadant med tjänster som är med i Skolfederation som tjänster som inte är det. Det blir single sign-on och det blir rakt in i tjänsten i vilket fall som helst. Så vad är då poängen med Skolfederation? Ja, det är ju en ganska övergripande bra idé att vara med i Skolfederation. Det ger en mycket bra kontroll över de personuppgifter man behöver kunna dela med sig av för att saker och ting ska fungera. Det ger också väldigt bra förutsättningar för att kunna bygga IT-miljöer som är användarvänliga och framtidssäkra för både lärare och elever och om man så vill för hela kommuner eller organisationer. Det som kanske är allra tydligast är att om man upphandlar en ny tjänst, ett nytt läromedel, ett nytt schemasystem, vad som helst, så är det så otroligt enkelt att få det att fungera, att komma åt det i den befintliga miljön. Eftersom den här tekniken är standardiserad, det behövs i de flesta fall inget arbete alls för att börja använda en ny tjänst. Kontoadministrationen, i och med att Skolfederation bygger på att man loggar in i den egna organisationen helt och hållet, så betyder det att användaradministrationen av konton för elever och lärare blir mycket enklare och säkrare. Man behöver inte hålla på med konton i de enskilda tjänsterna. Och om man behöver det så finns det i och för sig sätt att göra det på som är mycket bättre också, som är besläktade med Skolfederation. Och i slutändan, användarna har ett användarnamn, ett lösenord och single sign-on till många, om inte alla, tjänster och läromedel som man använder. Dessutom så finns möjlighet att bygga ut en sån här så att man inte ens behöver lösenord utan man kan ha någonting annat, en YubiKey eller ett tjänste-ID eller vad som helst att logga in med. Tekniken är väldigt öppen och flexibel.